Mitt namn är Mikael och jag har byggt Lego sedan jag var ungefär 6 år gammal. Jag heter Stefan och jag har i vuxen ålder byggt Lego i 5 år. Ja, men vi har byggt officiella Lego-set sida vid sida med varandra, men annars är det här första gången vi bygger en gemensam bygge tillsammans. Jag blev beskylld för att ha använt magi för att få Lego-bitarna att sitta ihop. Alltså, det är klart att det går att fuska. Då har jag här en gånger en snottbit med 4 studs runt om. Det här är en gånger en round plate med ett hål igenom. Fördelen med den här är då att den är liten, ökar stabiliteten och dessutom gör att det går att sätta extra fina detaljer överallt. Det är det.